Jag heter Eva Hagström och jobbar på Ekologiska Lantbrukarna. Hej Eva, nu har du varit här i Nyköping på Gastronomiskt Forum i 2 dagar. Och du är lite mör, hur känns det nu? Jo, men man blir ju mör. Det är otroligt mycket mat, väldigt mycket smaker och sen alla dessa människor man träffar. Så det är klart man är mör, det ska man vara. Har du fått några intressanta samtal? Absolut. Alla samtalen i år, till skillnad från förra året, var väldigt givande tycker jag. Och jag har lärt mig väldigt mycket. Förra året kände jag mer att jag kanske försökte bidra lite så här nästan krampaktigt. Men i år så liksom intog jag en mer lyssnande ställning och jag lärde mig massor. Alltså. Jättekul har det varit. Mm. Om du tar ett av ämnena och samtalen som du deltog i, vilket skulle du då vilja nämna här? Som jag tycker är mest intressant alltså. Ja, det som du kanske har lärt dig mest eller tycker är mest intressant, det som du har liksom det top of the head, vad kan du? Då var det nog faktiskt det som handlade om mat i äldreomsorgen och i skolan framförallt. Det engagerade mig eftersom jag har barn själv i skolan. Mm. Om du tittar på manifestet, det blir ju 4 prioriterade frågor, bland annat mat. Var det några andra frågor utav dem som du känner att ja, det där var kul, det där var bra att det kom med som en prioriterad fråga? Jo, absolut. Den här hur man tar diskussionen om hållbar mat från finrummet ut till en bredare allmänhet. Den ligger både mig och den organisation jag representerar väldigt varmt om hjärtat. Så det känns ju jättekul att den var med. Och den diskussionen satt jag också med i. Den var kanske inte, det är väl också där har jag själv så mycket kunskap och idéer och sådär. Så att den var inte lika givande. Men jag tycker ändå att den visade kanske mer hur komplext en sån uppgift är. Och det finns så mycket man skulle behöva göra. Och en hel del kändes ganska orealistiskt. Men det var också väldigt mycket som var hands-on tycker jag. Om du nu ska åka hem till Ekologiska Lantbrukarna och sen ska du vilja ha avrapportering, vad säger du då? Framförallt så ska jag försöka peppa fler ekobönder att vara med i Matverk nästa år. Det visar sig ju att det var en hel del här som jag inte visste var här som är väldigt engagerade i Ekologiska Lantbrukarna. Sen är det ju jättemånga som har ekologiska råvaror i sina produkter. För jag kan säga att jag har inte träffat en enda människa som har satt ett skeptiskt ord om ekologiskt lantbruk. Och det händer ju aldrig på sådana här möten annars. Så att det känns ju jättekul. Så dels det. Och sen är det ju det här att jobba med våra budskap kring ekologisk mat. Så att vi ska förenkla oss tror jag för att nå ut till en bredare massa för att hjälpa till med den punkten så att säga i manifestet. Vad roligt att få gastronomiska samtal, en samtalspartner då i Ekologiska Lantbrukarna framöver hur vi ska föra ut manifestets frågor. Absolut. Vi har ju en tidning som går över i ny regi från precis nu. Det kommer ut nästa nummer, liksom första numret i ny regi. Och de har jag peppat jättemycket att försöka använda en hel del aktörer i era nätverk som förebilder i den tidningen. Så att jag hoppas att det kommer även visas väldigt konkret så i vårt arbete. Eva, du ska ha tack för att du kom till Gastronomiskt Forum och bidrar med all din klokskap och erfarenhet. Så att, och sen ska du köra försiktigt hem så du får möta din familj. Tack Eva. Tack så mycket. Tack Hans.